Och ja, jag har nu, det är egentligen inte på Minecraft men på teknik. Ja, jag vet inte riktigt hur man säger det. Ja. Så först jag vill ett namn till den. Vad ska vi heta? Sådär ja. Så tar vi och gör så här att vi kan ta på large balance. Och så får jag ha på det så att jag kan komma till berg istället då. Ja. Så att jag tänker inte använda det där fusket rätt mycket då, så att bara för att kunna komma till själva den världen. Så ja. Då startar vi. Och om det kanske laggar till lite grann så är det nog kanske för att jag har haft på min dator rätt länge. Bara så ni vet. Ursäkta för att det tar sån tid, men ja, det är som jag förklarade innan. Min dator har varit på länge. Men det är för att jag håller på med massa saker nu. Så ja, då får vi hoppas att vi inte hamnar på något dåligt ställe. Vilken tid det ska ta. Jag pausar avsnittet nu tills vi kommer in. Så där är jag tillbaka igen. Det tog lite mindre tid än vad jag trodde. Japp. Så ni som inte vet hur man gör här nu så ska jag visa er det. Man måste ha eld eller lava då. Och då lägga ut eller tända det. Ja. Ursäkta för laget. Sen så tar man den här guldringen då. Oj! Och kastar i den där. Och om ni undrar hur man gör en sån här guldring. Vad tog den vägen? Oj! Ursäkta för den här. Nej, får vi gå tillbaka till game mode 1. Så där ja. Carry lite grann. Ja. Jag kan göra det här på kreativ nu. Så ja, man tänder eld. Och sen så kastar man i guldringen. Och varför funkar detta inte? Konstigt. Nu testar vi lava då. Annars så kommer jag nu pausa avsnittet tills det fungerar. Så där ja. Så ja, detta händer då. Det kanske har ändrat som lava. Nej, jag vet inte. Så kommer den här jättestora guldringen upp. Ja. Så ska man vara i den. Ursäkta för laget. Det är lite jobbigt för mig också. Och hur ska vi ta oss dit? Japp, jag pausar avsnittet då tills jag kommer upp.